Nej men hej på dig! Nu tänkte jag vi skulle ta och kika lite praktiskt på hur vi kan göra med Scalable and modular architecture for CSS. Eller som vi definitivt hellre vill kalla det SMAKS helt enkelt. Så. Eh, webbsidan är en annan webbsida men eh, den ser precis likadan ut som den tidigare gjorde. Eh, jag ville nämligen ha samma sorts webbsida som vi demonstrerar alla sakerna på här. Eh, återigen, vi har eh, en men menyrad. Vi har tre kolumner med eh, bild, text och knapp. Samma hovereffekt på knappen. Jag har ett stycke text här som är gjort i eh, i Justify och eh, jag har tre kolumner på slutet. Den här sidan är gjord med hjälp av metodiken SMAX så vi kan väl ta och kika bakom huven vad som fick den här sidan att se ut på det sättet. Vad det gäller HTML-biten så finns det inte mycket som skiljer min OOCCs sida ifrån min SMAX-sida. Jag kan exempelvis se de vanliga sakerna här. Att jag har kolumns kolums, innehållande kolumn. Min bild som vi har här uppe är på samma sätt som den var tidigare i occ fallet. Den är rund och den är i mitten. Och för att göra de två sakerna så har jag återigen skapat mig den lilla klassen Round Image. Och den lilla klassen Center. Center återkommer naturligtvis även på Center på knappen som även den ska vara i Center. Det finns inte mycket som sagt som skiljer min HTML-kod i smaksfallet fallet som i occs fallet men Saken händer ju naturligtvis som vanligt i CSS-filen så vi tar och hoppar in i Style.CSS-filen för att se vad det är som händer där. I smaksfallet ser vi ju till som bekant att dela upp vår HTML i Base, Layout, Modules och Style. Eller State och Themes i vissa fall också. Vi kan väl ta och kika på hur uppdelningen av mina element har gjorts med hjälp av Smacks. Jag börjar med mina Base Styles och bland basstilarna så har jag lagt upp en liten Reset Och min container hur bred den ska vara och kanske framförallt vilket typsnittsfamilj som jag vill använda på allting som finns inom min container. Det här kallar jag för mina base styles. <hör> Vi hoppar nedan lite grann till nästa typ av saker som är mina layout saker. Under Layout så definierar jag upp allting som har med layouten att göra. Exempelvis här så kan det röra sig om att eh, headern ska ha en viss eh, flexmodell. Den ska ha en logotypdel. Eh, navigationen ska huvudsakligen ha den här layouten. Så under layout så lägger jag helt enkelt saker och ting som har med min layout att göra. Även här så landar ju naturligtvis definitionerna för hur mina kolumner ska se ut. Kolumnerna ska ju vara flexboxar och i rows. Så vi kommer till nästa del som har med modules att göra. Att göra bilden rund räknas som en modul så jag lägger klassen för att göra bilden rund som en modul. Detsamma gäller för att centrera saker och ting. Jag lägger en centerklass, även den, under min Modules. En annan modul som jag vill använda mig av är ju min modul för hur en knapp ska se ut. Även havreffekten väljer jag att lägga inom Modules även om den skulle kunna ha flyttats ut även till en annan klass. Men på det sättet så definierar jag upp mina Modules. Vi går till State-klassen så jag har här lagt haver under Modules och active-effekten under States. Jag hade även kunnat ta och flytta det här så att jag hade mina statesaker ihop på det där sättet och det är lite det jag vill komma fram till. Det kan ibland vara lite bökigt att bestämma sig för vad för komponenter som ska finnas under vilken rubrik. Extra tydligt bökigt tycker jag det ibland kan vara att bestämma vad som ska finnas under Modules och vad som ska finnas under Layout. Men om vi separerar upp dem i alla fall hjälpligt så har vi då följt Smacks modellen ganska väl tycker jag. På smax webbsida så står det då ännu mer information om vad vi kan göra för att definiera upp de här olika sakerna. Sista delen som rör smacks är kategorin Themes. Och i det här fallet så har jag då valt att lägga saker och ting under Theme. Som har med lite färg och form vad det gäller exempelvis fotter och mina sektioner att göra. Någonting som åker utanför smax modellen är ju naturligtvis mina responsiva saker. SMAX definierar inte upp någonting som har med responsiva saker att göra. Utan snarare så skulle de här sakerna som har med responsiviteten att göra att ligga under en responsiv tagg. Troligen skulle jag vilja lägga dessa under layout. De här sakerna definierar ju upp layout-saker när jag landar i en responsiv upplösning så lite åt det där hållet hade jag nog velat ha den här filen. Ytterligare skulle jag nog vilja säga att den här saken mer hör hemma under Themes eller förlåt under States än under Modules. I och med att det är Active State och det är en Hover State som jag hanterar på det här sättet. Så lite åt det hållet hade jag nog gjort för att förändra min hemsida att använda sig av smackstekniken. Det viktigaste att komma ihåg med smackstekniken är att man delar upp det här i små modulära delar. Att vi delar upp dem i base-saker, i layout-saker, i modul-saker, i states-saker och i themes-saker. Och att vi ser till att placera saker och ting där de hör hemma. Kan även nämnas det att vissa komponenter på hemsidan kan definitivt definieras upp inom mer än en kategori. Låt oss säga att du har en knapp eller något liknande. Vissa delar av den här knappen kanske ska definieras upp inom layout. Vissa delar kanske ska vara under Module och vissa delar av knappen ska vara inom State. Det finns absolut ingenting som säger, faktum är att det blir fel om vi tar helt enkelt en komponent och bara lägger den under en kategori. I många fall så är det flera saker vi vill göra med en komponent på webbsidan och för att följa smacksmetodiken så bör det vara så att vissa saker inom den här komponenten ska vara under en kategori och vissa andra saker under en annan kategori. Allt det här för att följa smaksmetodiken på ett betydligt bättre sätt. Att lägga allting rörande till exempel en rund bild under en kategori blir helt enkelt fel. Att separera upp det så att vi har kanske bassaker för en bild, vi har kanske layoutsaker för en bild och vi har effekter för en bild under tre stycken separata kategorier. Det är rätt sätt att göra det på i smakmodellen. Så, det var det jag tänkte ta och gå igenom lite grann om Så Vill du lära dig mer om SMACS så finns det dels en fantastiskt bra webbsida som förklarar allt om smack. Och eh, om du vill så får du gärna ladda ner den här e-boken om smaks som finns eh, tillgängligt också. Det om det om SMACS. Tack för mig. Hejdå!